Senaste tillskottet i min CD-samling, det är skivan Seraphical Euphony med gruppen Hyperion. Musikstilen skulle bäst kunna beskrivas som black metal, men det som intresserar mig med den här skivan, det är den typen av symfoniska inslag som man kan hitta i den här musikstilen. Det som man som lyssnare möts av här är ett fantastiskt atmosfäriskt intro lirat på akustisk gitarr, följt av låtar som ganska genomgående bärs upp av omsorgsfullt sammansatta, mycket mäktiga ackordföljder. Hyperion är inte rädda för att lägga tunga syntmatter på musiken heller, vilket bryggas ganska bra av sologitarren som stundtals är ganska melodiös och stundtals för tankarna till traditionell heavy metal. Det går inte heller att kommentera den här skivan utan att nämna hur välspelad och välproducerad den är. Nu råkar det vara en debutskiva, vilket gör det hela ännu mer anmärkningsvärt. Det som gjorde starkast intryck på mig, det är gitarrsolot på outrot på låten Blood of the Ancients, eller möjligtvis orkesterarrangemanget på titelspåret. Helt fantastiskt bra.